Jag och Johanna pluggar alltså någonting som kallas för nanoteknik. Och det är inte så många som vet vad det är. När jag berättar det för mina vänner så reagerar de med ett ointresserat jaha. Inte ens min mamma vet hur man uttalar det. Hon säger typ, Ina, hur går det i skolan? Går det bra på det där, vad heter det nu? Nano. Så idag ska vi göra ett försök att en gång för alla förklara vad som är grejen med nano. Okej, men vi tar det från början då. Vad är nano för någonting? Själva ordet nano betyder dvärg, men egentligen så är nano en slags måttenhet för saker som är väldigt, väldigt små. För att förstå exakt hur små saker jag pratar om så kan vi ta ett väldigt lätt exempel. Det här, det är en meter. Om vi delar den 1000 gånger så får vi en millimeter. Om vi delar den 1000 miljoner gånger, alltså en miljard gånger, då får vi en nanometer. En nanometer, det är också vad din lillfingernagel växer på en sekund. En nanometer är så kort att det är typ svårt att förstå hur kort det är. Vi kanske kan ta ett annat mer lättbegripligt exempel. Om vi istället för det här snöret tänker jordens omkrets. Och så delar vi jordens omkrets en miljard gånger. Ja, då får vi en sträcka som är lika lång som en pepparkaka. Och när saker är nanosmå, ja, då händer det roliga grejer. För då beter de sig plötsligt lite annorlunda än vad stora saker gör. Och det ska vi visa med ett enkelt litet experiment. Vi har en kopp med vatten. Och vänder vi den upp och ner, ja, då åker vattnet ut. Det var inte så konstigt. Men så har vi en jätteliten kopp med jättelite vatten i. Vänder vi den upp och ner, nej, då åker inte vattnet ut. Och varför är det så? Ja, det beror på att i den här lilla koppen så får det bara plats jättelite vatten. Mellan luften och vattnet i koppen så finns det en ytspänning. Alltså ytan på vattnet har en slags spänning. Och när vi vänder koppen upp och ner så hjälper den spänningen vattnet att hålla sig kvar på plats. Det är alltså väldigt mycket ytspänning per massa i den här koppen. Och det är därför vattnet inte trillar ner. Och när vi ändå pratar om yta så ska vi visa det andra experimentet. Ja, vi har två glas med vatten och två stycken brustabletter. Den ena är hel, den andra är krossad. Vilken tror ni bubblar snabbast? Vi kollar. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Det var den krossade brustabletten som reagerade snabbast. Och varför är det så? Jo, den krossade brustabletten har en större ytarea. Ja, och ytarea är typ så här ett svårt ord. Men tänk typ så här att om vi skulle måla, om vi skulle färglägga de här tabletterna, så skulle det behövas mer färg åt den krossade än åt den hela. För den krossade tabletten har flera sidor. En större yta. Och att den har en större yta, det leder till att det finns mer plats för vattnet att reagera på. Och det är just den här reaktionen när vattnet möter brustabletten som bubblorna uppstår. Vi har alltså sett två ganska tydliga exempel på att när saker blir mindre så reagerar de annorlunda. Och det är just det här som nanoteknologin alltså går ut på. Att det öppnar upp för helt nya möjligheter, nya upptäckter och nya uppfinningar. Man kan likna nanoteknologin lite vid datorteknologin som den såg ut på 90-talet. För i början av 90-talet så var det ju typ ingen som hade en dator. Men idag, jag menar, du ser mig genom en dator och din mobil är en dator. Och forskarna tror att nanoteknologin kommer gå ungefär samma utveckling till mötes. Och att vi inom ett par decennier bara kommer ha en värld full av nanoprylar. Vi kommer ha nano i våra kläder, i våra mobiler, i våra hus, i våra lampor. Ja, överallt. Och det är otroligt, otroligt spännande och hoppfullt inför framtiden. Mamma, det här avsnittet, det var till dig. Och till alla er andra som undrar vad nano är för någonting. Tusen tack för att ni har tittat. Och vi ses som vanligt igen imorgon. Thank you.